härlig blogg som har varit med i Webbstjärnan i flera år och som nu är inne på tredje året. Och de lyckas fortfarande med konsten att förnya sig. Och det är webbplatsen jamalskompisar.se. Och ni som nu undrar hur ser deras priser ut egentligen? Ja, de har vi skickat hem till dem. Så de har förhoppningsvis redan öppnat dem och tittat på dem hemma i klassrummet. Men ni ska också få se hur de ser ut. Så här ser deras diplom ut som är specialritade för dem. Stort grattis!